Då ska vi se. Jag ska avläsa ur grafen för vilka x-värden som följande gäller och tolka resultatet. Och f av x är större än h av x. Och f av x, det är något fast pris här. Och h av x, det är ett pris som ökar här då med antalet kilowattimmar som förbrukas. Och när det här f av x är större än h av x, det är vid en förbrukning som är mindre än 250 kilowattimmar. Så x är alltså mindre än 250. Och det är ju då kilowattimmar här. Så vad vi ska skriva här då, svar. Det är dyrare att använda fast pris än rörligt pris. Från leverantör. H. Om förbrukningen är mindre än 250 kilowattimmar.